Hej, hej, hej och varmt välkomna till en ny video i serien av The Tenants och med våran kära Hasse. Det är tyvärr så att Hasse efter förra rundan tyvärr har fått kicken och det här blir egentligen hans sista uppdrag som landlord. Och det är då därmed den sista videon i serien av The Tenants. Och det är lite dubbelt såklart. Vi får se om Hasse kommer tillbaka någon gång, men mycket av det beror helt ärligt på att jag har fått tips om väldigt mycket andra spel som ni vill se bli spelade. Så jag tänker att vi ska testa det. Vilket det blir, det får ni inte veta nu. Det kommer ni märka, men det här blir alltså den sista vi ser av Hasse, så att nu kör vi. Då är vi tillbaka i staden där Hasse har gjort underverk, får vi lov att säga. Vet inte om ni minns det, men det vi skulle börja med förra gången var egentligen vårat elitkontrakt. Och vi började med att städa ur, sen hann vi inte så mycket mer efter de här 20 minuterna. Men nu är det dags att försöka hinna med lite renovering här då. Så vi ska sätta in, vad har de för requirements? Oh gud, det var ju helt sjukt mycket. Det här tror jag att vi kommer att... Det blir nog det som händer i den här videon förmodligen idag. Men vi ska ha Contemporary. Vi ska ha Posh. Och de vill inte ha Rustic. Så. Ska vi se så de stannade kvar där. Ja. Preferred Furniture Safe. Okej, okay, då börjar vi köra. Gud, det är helt sjukt mycket. Not found. Finishing floor. Okej, okay. Men de gillar ju onekligen... Oj. Nej, vi kör hela i samma, va? I alla fall här ute, tror jag. Sen kanske vi kan göra något annorlunda här inne. Då kan vi köra lite annat. Så man delar upp det, det är ju viktigt. Här ute känns det också som att vi får ha lite marmorplattor. Så. Och sen tar vi den där. Vi kör vidare på det in här. Så. Och där ute ska vi ha såna också då. Nej, det var inte något vi fick renovera. Ber om ursäkt. Så. Finish walls. Det ska vara brown. Vi krämar på lite här, va? Tänker jag. Så att vi får lite bättre betalt. Det här är ändå ett elitkontrakt ju. För 1000. Då måste man ju lägga manken till lite, skulle jag säga. Är alla de färgade? Ja, det var det. Där kan vi väl ta något annat. En liten fondvägg där blev väl bra. Nej, det var den vi hade ju. Där inne vill de ha någon annan färg, ser ut som. Kan väl vara lite trevligt. Vi kör något annat här också så det blir lite uppdelning på rummen. Så. Gud vad fint det blir. Det är många vinklar alltså som man måste hålla koll på. Ska de där också göras? Nej, jag tänkte väl. Det kändes väldigt. Är alla väggar målade nu eller? Ja, där ute är det ju en fasad. Men där kanske vi inte ska bry oss om eller? Nej, det verkar inte så. Fast då vill vi ha samma bruna där kanske. Så vi inte går ifrån helt, va? Så. Det här blir jättefint. Så,
Men vi har inte finishat walls för... Nej, men där inne kan jag inte köra ju. Varför kan jag inte göra det? Är det för att det inte är en dörr in dit? Eller? Aha. Jag kanske måste riva. Eller? Jag får nog riva någonting här. Typ så, eller? Nej, jag måste ha något där och så får vi ha en dörr där. Så. Nu borde jag kunna... Precis, nu kunde jag fixa det. Det var att man inte riktigt kom in där, tror jag. Och den där får man icke glömma. Så, trevligt. Finish walls är fortfarande inte färdigt. Varför är inte det? Där var det något kvar, ja. Så, och jag har tydligen glömt något mer. Gud, jag är ju blind. Vad är det jag har glömt? Jag har glömt någonting. Vart är det? Är det något som inte är målat? Det tycker inte jag, men man kanske måste ha. De vill att man ska finisha, och då menar de allt. De vill inte ha den där, eller? Det här var ju super konstigt. Vad är det som... Jag förstår inte riktigt. Att jag måste riva där för att... Och sen... Finish floors var ju redan... klart, men okej. Okay. Sen bygger vi. Så. Och nu kör vi finish walls. Hasse, jag förstår att du får sparken tyvärr, alltså. Det här är inte alls speciellt smidigt. 0%. Hur kan det vara 0%? Jag har ju liksom... Jag tycker jag har gjort alla vägar. Okej, där var något kvar. Som inte var, men jag får liksom inte någon... Är det att jag har en rackarns nedervåning med? Eller? Har jag bara en övervåning? Nej, jag har bara en övervåning. Och där får jag inte göra något. Varför får jag inte det? Det är hissen där. Om vi demolerar den här då. Nu har jag en idé här. Vi tar bort den där bara. Nej, det får jag inte. Varför får jag inte det då? Där var det, såg det ju inte så målat ut. Men okej. Okay. Där hade jag glömt ett golv också, så jag. Så. Okej, så hur hoppar jag ner om det finns en till våning? Jag har ju städat upp, men jag vill... Nej, vi får väl strunta i det. Illegala substanser. Det hade vi inte nått alls, eller? Okej, de tyckte inte att det var hur man skulle ha 4.
Det här känns som att vi renoverar någon form av maffialägenhet. Men det är ju trevligt. Contemporary och posh var det vi ville ha. Så. Okej, nu ska vi ha ett... vad skulle vi ha nu? Två bord. Ja, det måste, man måste komma dit. Det kan ju faktiskt stå här framför så man liksom har någonstans att lägga grejerna, va? Tycker jag. Så man inte behöver ha det på... Nej, man fick inte ha det närmare än så. Okej, så. Två bord. Två stolar måste vi ha. Vi kör en liten... Kolla, det här blir värsta... Förlåt, drug-baronsvillan. Lab coat hanger. Alltså, vad är det? Vem är det jag renoverar åt egentligen? Gas bottle, vad är det som... Safe. Det känns ju som att det ska stå någonstans där man liksom inte ser det direkt så. Eller? Här typ. Okej, bra. Manufacturing hall. Brewery. Där har vi faktiskt finish walls. Aha, det skulle vara grönt. Då movar vi den där. Finish walls. De vill ha gröna väggar där. Vad är det som står på de där då? Okej. Contemporary och posh. Det var den jag tog, eller var det inte det? Nej, det var det inte. Så. Jag vet liksom inte riktigt var de här rummen är någonstans. Men vi kör väl på då. Brew kettle. Vi kör väl på. Åh gud, vilken stor. Kan man... Nej, det kändes inte som att man kom fram till den då riktigt. Ja, men där får den stå. Det blir jättebra. Två stycken också. Vi flyttar på de här bort hit. Fanns någon mer som var? Nej. Okej, så de ska ha två såna här rackare. Jag får en vara där också. Brew kettle. 0 av 2. Jag har ju två såna. Så, ett bord. Men jag förstår inte riktigt hur jag ska göra. Är det liksom olika rum eller wrong room type? Om vi flyttar den hit då? Nej, det fick vi inte. Är det om jag ställer den här då? Vad händer då? Nej, fick inte göra det heller. Här då? Nej, wrong room type. Vad betyder att det är wrong room type? Kan jag liksom gå ner till nedervåningen här, eller?
Not found. Okej, så att på den här är det bara manufacturing hall. Och det där. Ja, den här var ju lite klurig alltså. Jag vet inte riktigt vad det är som är FB. Ja, som sagt, Hasse försöker ju göra sitt bästa här tillsammans med mig. Så att vi får väl helt enkelt försöka sätta in så mycket saker som vi kan. Jag har ju satt in ett bord. Jag har ju satt in ett sånt. Finish floors. Bathroom. Hur kan det vara så svårt att förstå hur man ska göra? Hur byter jag våning? Kan jag göra det ens? Undo action apartment content sampler. Okej. Okay. Det var ju skitsamma. Edit camera, move camera, start mass selling. Vart är, finns det en våning till, montro, är det här? Okej, okay, det där var snarare så. Ja, men det vet jag ju. Men jag skulle gärna vilja se hur man ska bygga liksom ett... Är det att jag måste bygga in så här liksom? Så att jag bygger in fler rum. Okej. Så brewery. Kör vi där inne då. Nu kollar vi om det här funkar. Vi kör brewery här. Och där ska vi ta green. Man kanske bygger rummen så bara. Nu har vi liksom ett grönt rum där. Vi behöver dörrar då. Typ så. Nu, kolla, nu byggde vi ett brewery-rum här. Då fattar den det. Nu är vi med. Nu är vi med i matchen. Nej. Den fick inte plats där. Så du får helt enkelt stå där i hörnet. Så. Vi har ett bord där. Som de kan gå till. Vad var det mer vi skulle ha? En stol. En sån där pimpstol ska vi ha. Och sen tre barrels. Oj, oj, oj. Såklart. De ska ju brygga. Vem hade inte velat haft en barrel då? Kolla, boom. Okej, bedroom ska vi ha också, ja. Så vi måste ha lite doors här till. En dörr in dit. Så här får vara bedroom. Och de skulle vara bruna. Jag får vara lite annan brun där, det gör ju ingenting. Så, och så skulle vi då ha en finish floors carpet, vill de ha där. Åh gud, vilken skrikig matta. Men ja, det är, why not? En dubbelsäng kan de ju givetvis ha. Oj, vad snö de var. Så där, inte direkt vid elskåpet kanske, men typ så.
En TV vill de ju också ha. Smackar vi på en riktig feting. Så. Målarstativ ska de också ha. Gud, hur mycket ska de få plats med i sovrummet? Ja, det här blir bra. Ett desk. Får ju sitta här då. En liten stol. En dator. Och ett piano. Ett freaking piano. Då får vi ställa det här. Så, och så får vi flytta sängen lite grann. Nej, nej. Så. Och sängen var där istället. Kolla vilket fint litet bedroom. Var det något som var kvar där då? Nej. Jo, piano. Aha, det måste ha elektricitet. Ja, men det fixar vi sen. Eller ska vi göra det nu? Annars kommer vi glömma bort det. Det gör vi. Så. Och TVn måste också ha, såklart. Så. Ja, nej, men de skulle inte ha någon sån, så det är lugnt. Så. Då har vi liksom det där klart. Då ska vi ha vad då för något? Ett kök ska vi ha. Just det, ett kök ska vi ha. Så då flyttar vi det där. Det får stå här borta någonstans, för här måste vi nog ha ett kök. Blå ska det vara. Då får det vara här, typ. Så, och så ska det vara en frys. Där någonstans. Kitchen sink. Ja, vi kan ställa den. Vi kan flytta den i och för sig. Så att vi har den lite så. Och så har vi, för de ska väl ha lite bänkar och grejer, tänker jag. Cooker. Det vill man ju ha med. Och sen kitchen cabinets. Hur många då då? Bara en? Det var ju jättekonstigt, men okej. Gud vad långt ifrån vi är. Vi ska gå fram lite här. Ser ju ut som crap här. Ja, där var den också. Okej, men då kör vi så här då. Och så måste vi vrida på den, ser jag. Annars kommer det inte gå. Så. Den där behöver power. Power, power. Power, hour. Så. Kitchen cabinet, kitchen equipment. Okej. De kan få en mikrovågsugn. Men de tycker inte att det är ett rum bara för det inte finns väggar, eller? Jag ber om ursäkt om ni hör det här i bakgrunden. Det är mina grannar som bygger lite och borrar och grejer. Ja, nej, men du får väl det som du vill här då. Så måste vi då finish walls. Det var inte den vi hade. Eller? Ja, det var det visst det. Så, och så gör vi så och så. Badrum är nästa. Zoomar vi ut lite där. Och så börjar vi bygga ett litet badrum här då. Så, och en dörr. Så. Och där skulle det vara linoleum. Titta vad fint. Och så skulle vi ha finish walls, det skulle vara grönt. Vad är det för referenser de här har alltså? Förstår inte riktigt.
Nej. Röd, förlåt. Det var röd, det var inte grön. Så. Badkar. Och sen en duschkabin. Och där skulle vi ha stengolv. Förlåt, det var jag som inte riktigt gjorde som man skulle där. En toalett ska vi få plats med också. Så. Och ett badrumschauffräs. Kommer man in där, man tror? Ser ut som det. Ja, det är en tvättmaskin. Vart i hela friden ska vi få plats med den då? Kolla där. Erfa. Och toalettpapper. Det behöver man ju. Helt rätt. Och en toalettborste. Det måste man ju ha. Så, bam. Och så går vi på security room nu då. Alltså det är många rum som ska göras. Vad är det kvar? Security room, living room. Är det de som är kvar? Ja. Och då måste jag ha en massa sockets och grejer där. Men jag måste nog kolla så att jag har... Just det, men då har vi ju ett rum kvar här. Det här skulle kunna vara security room då. Längst in i liksom... Då måste det nästan vara en riktig dörr. Kan man välja vilken dörr eller? Nej, verkar inte så. Då gör vi så då. Finish floors. Där skulle det vara linoleum. Och där ska ju säkert safet vara kanske. Finish walls, där ska det vara gröna väggar. Så får vi försöka få plats med... kändes som att det skulle vara rätt mycket här i security room. Finish walls, monitoring screen, såklart. De får ju vara här. Längst in. Armory. Självklart. Varför ska man inte ha ett sånt skåp? En DVD-spelare som man liksom kan titta på lite DVD-er. Medan man sitter och tittar där. Perfa. En sån. Sen PC. Då behöver vi något typ av bord, va? Måste vi ha, eller desk kanske vi ska ha. Känns det som. Ett desk kan ju vara här, känner jag. Det kanske till och med ska vara två desks där. Och så ska vi då ha en PC. Ja, vi är generösa idag. Två stycken och sen ett servertorn. Alltså, drömmen ju. Så, perfekt. Nu är det bara vardagsrum kvar. Och det måste vi försöka få plats med där. Alltså, frågan är om vi kan maka ihop det här lite då. Kanske. Så vi gör så här, för då får vi lite mer plats åt vardagsrummet, känner jag. Mm.
Så gör vi. Det behöver inte vara ett större serverrum än så där. Så då skulle man faktiskt kunna göra så här. Alltså nu har jag det. Jag känner det här. Så. Vi gör en dörr där. Vi demolerar den där, den där, den där. Och den där. Så. Vi sätter grönt var det väl i... Var det security room? Finish walls. Så. Boom. Och i här så ville de ha en carpet. Så. Och de ville ha bruna väggar. Det är mycket dörrar och grejer där, men det får ju vara så. Så. Och där kanske man måste ha en dörr till. Alltså varje rum måste vara ett rum tydligen. Det tycker jag är lite sådär irriterande. Att man inte får lite öppen planlösning. Men så kan det vara. Och då ska vi se. Vad ska vi ha här inne nu då? Vi ska ha en jättebauta tv såklart. Den kan vi ha där. DVD-spelare, table, ett bord. Den kan vi ha där kanske, eller går det? Nej, det var en dörr där. Det blir jättedåligt. Där har vi det. Kan man ställa det där? Nej, man kan ställa det ute kanske. Nej, det fick man inte heller. Då får vi ställa det här borta så länge. Så. Table, sa vi. Så. Tre stolar. De här, vi fortsätter i samma anda, känner jag. Så. Och en painting, såklart. Och en matta måste man ju ha också. Ta en liten sån där. Gud vad trevligt. Och så en lampa. Vad är det för himla lampa då? Så. Biljard. Det har vi inte, nej. Det här är ett riktigt entertainerrum alltså. Pokerbord. Det hade vi ju där. Så. Och roulette också. Skämtar de? Vilken spelhall det ska vara. Då får vi se till att flytta på den där. För den har de ju inte sagt ska vara någonstans egentligen. Den kan vara här kanske. Det här tog väldigt mycket plats, kände jag. Så. Sen är det en massa wallplants som de vill ha. Såklart. Wallplant. Där hänger vi en wallplant. Och sen hänger vi en här i hallen. Någonting måste ju vara i hallen. Har vi... Ja, just det. Där har vi en massa el vi måste sätta in. Men då har vi ändå lyckats med det mesta, skulle jag säga. Så. Sen måste vi ha en socket där nere. Så att de får el. Och sen måste vi ha en här. Ja, nej, det struntar vi fullständigt i. Vi måste ha en socket där. Så måste vi ha en socket där. Och sen en jävla massa vatten måste vi ha. Jag
1%, vad menar de med det? Nu zoomar vi deluxe här. Vilka är kvar då? De blev kvar då. Så. Där har vi den. Vi hade något kvar också. Var med någon annan el tror jag. Vi kollar igenom nu. Allt är bakat där. TVn. Vart hade vi en TV? Just det. Där hade vi en TV va? Nej men den har vi. Vilken TV var det då jag tänkte på? Det var ju den där ja. Såklart. Sockets till den. Boom. DVD-spelare. Hade vi... Vart då någonstans? Det var där va? Nej, vart skulle de ha DVD-spelare? I living room. Och den har ju el då. Så allt är bockat där. Allt är bockat där. Allt är bockat där. Allt är bockat där. Ja, jag tror att allt är... Nej. Vad är det där? Manufacturing hall. Just det. Manufacturing hall. Det är här. Här vill de ha brunt, ja. Här vill de ha brunt. Det är väl perfekt att ha liksom den direkt när man kommer in så man bara ser vilket fuppens som pågår. Väldigt bra tänkt av Hasse, får vi lov att säga. Och det, vi hade glömt en grej där va? En gas bottle till skulle det vara. Det här blir ju väldigt intressant att se hur det här faller ut. Bra hörni, då tror jag att vi lämnar in det här jobbet. Så får vi se. Oj, oj, oj. Vad kommer han att tycka? Kärleksögon. Bra. Kom igen nu för fasiken. Var nöjd med mitt jobb nu. Druglord. Ska vi kolla hur druglorden ser ut? Vem är han? Ja, han blir glad. Han tycker ändå att det ser bra ut. Det är lite hazmat suit som hänger där. Ja, badrummet och tvättmaskin. Kollar du så att du hade? Mm, bra, det älskar du. Det märker jag för du kommer behöva tvätta rätt mycket nu. När du håller på med det du håller på med. Hoppas att vi får en bra review. Han var nöjd med vårt resultat. Vilken tur hörni. Dröm. Jag får lov att säga att Hasse gjorde ett väldigt bra jobb med sin sista insats. Och sammanfattningsvis så tycker jag att The Tenants är absolut ett spel väl värt att spela. Jag känner dock inte att man håller liksom kan hålla i det så pass länge som liksom att du skulle kunna sitta och spela det flera veckor i rad. Det tycker inte jag, men helt klart ett spel som är värt att spela. Hoppas ni har fått se tillräckligt mycket för att kunna avgöra om det här skulle kunna vara ett spel för er eller inte. Och som sagt, nästa gång så kommer jag att ta ett annat spel. Då det har kommit in väldigt mycket förslag på dem. Så att med det sagt så säger jag hej då och önskar er en jättetrevlig kväll. Så hörs vi i nästa video. Hej hej!